För 19 år sedan så hade jag förmånen att bli pastor här i Vänersborg i Pingstkyrkan. Det har varit fina år och jag är tacksam för allt som har hänt på den här platsen. Det har känts väldigt värdefullt att som församling få vara en del av samhället och påverka samhället på olika sätt. Sprida Jesu kärlek till våra medmänniskor. Och vi har verkligen fått se det hur vitt skilda personer, gamla, unga och från olika håll har fått bli berörda av Guds rike. När jag var ganska ny här så var det en av de ledande politikerna, ett kommunalråd som jag pratade med. Och han visade mig en modell på en sportarena som skulle byggas. Och vi stod i kommunhuset och så pekade han på modellen och så säger han så här: där ska ni ha era pingstkonferenser. Jag skrattade lite för mig själv. Jag tänkte, jaså det? Ja, det var stort. Den var ju stor. Det skulle vara rum för tusentals människor. Men nu är det så att under ett gott antal år nu, så sommar efter sommar, så har tusentals människor från hela Sverige samlats här i Vänersborg för undervisning, träning, utrustning under så att säga namnet New Wine Conference. Och ja, vi är så tacksamma för vad som har skett på den här platsen. När jag nu har varit här i ganska många år så har jag också haft tid att titta lite grann på stadens historia. Och ja, det är intressant att titta. Här finns det arkeologiska utgrävningar från 2000 år sedan, alltså med att det fanns människor som bodde på den här platsen. Och det finns också annat som har skett här. Det har varit stadsbrand här 4 gånger och de första 3 gångerna då var det danska och norska arméer som var orsaken. Sista gången var det en olyckshändelse. Och efter sista gången förresten så byggdes mycket fin arkitektur här i staden och man kan också se spår av det än idag, den här vackra 1800-tals arkitekturen. Det finns också militära ledare och annat från den här bygden som har betytt mycket för vår nation rent historiskt. Staden är också stolt över sina poeter och musiker och så vidare. Så det finns mycket vi som vänersborgare är tacksamma och stolta för. Men nu skulle jag vilja rikta blicken mot 2 män som växte upp här. Som inte bara har betytt något för sina närmaste, utan de har fungerat som ledare för tusentals, ja, miljontals människor. Med en påverkan inte bara i Sverige utan långt utanför Sveriges gränser. Jag talar om Livi Petrus och Daniel Berg, gifta med starka kvinnor Lydia Petrus och Sara Berg. Följ med mig på den här resan nu. Livi Petrus var född och uppvuxen i Vargön precis utanför Vänersborg. Den 11 mars 1884 föddes han. Och det här är huset där han växte upp. Hans morbror Svante Nyman kom för att besöka hans syster och hennes man, vilket var Livi Petrus föräldrar. Och det var jul 1879. Men de var överraskade därför att han tog inte del av all den här alkoholen de hade köpt in till julen. Och Svante brukade aldrig säga nej till ett glas vin eller någon annan alkohol heller för den delen. Men Svante sa bara i all enkelhet att jag har blivit frälst. Jag behöver inte dricka mer. Men ni får gärna ta, ingen fara, men jag behöver inte mer. 2 dagar senare så bestämmer de sig för att bjuda in grannarna. Och de gör det till grannens hus som ligger snett mitt emot på andra sidan gatan. Och huset var fullt av grannar för att lyssna på vad Svante hade varit med om. Låt oss gå upp och se på den här spännande, viktiga platsen.
Det var annandagen och det här huset var fullt med alla grannar och vänner som blivit inbjudna. Ingen hade någonsin hört någon tala utifrån Bibeln som inte var präst tidigare. De sjöng några sånger som alla kände till, några psalmer. Och sedan så läste Svante från Lukas evangeliet, det 15 kapitlet, och Johannes evangeliet kapitel 3. Eftersom han inte var van att förklara och lägga ut skriften så bad han så länge han bara kunde. Men det som gjorde djupast intryck på de närvarande, det var hur förvandlad han var. Alltså Svante var så annorlunda. Och nu plötsligt så hör de den här mannen sitta och tala om andliga saker. Senare på kvällen så sitter Livi Petrus pappa och Svante i en långt samtal. Och till slut så är pappan övertygad om sitt behov av frälsning. Och de böjer sina knän tillsammans i bön. Och Livi Petrus pappa ger sitt hjärta, sitt liv till Jesus Kristus. Och kort därefter så gör mamman samma sak. Det var ett antal år sedan nu som en grupp från Sydkorea hörde av sig. Ungefär 15-20 personer. Och de frågade om jag kunde ta dem till den här platsen. Och jag glömmer inte hur det här rummet var fyllt av bedjande sydkoreaner. Jag ryser nästan när jag tänker på det. Och de ville samlas här och be och tacka Gud. Och hedra, så att säga, betydelsen av vad som ägde rum här 1879 vid jul. Nu tycker jag vi går över till andra sidan gatan till en minnessten av Livi Petrus. Då har jag gått över på andra sidan gatan vid minnesstenen. Livi Petrus, han skriver i en av sina böcker, Den anständiga sanningen heter den, om ganska många händelser från barndomen och vad han och Daniel Berg gjorde tillsammans. Innan jag delar några av de här barndomsberättelserna så skulle jag bara vilja berätta lite om vad han är känd för, varför människor känner tacksamhet och beundran för hans liv. Han höll sin första predikan i Arendal, Norge, 1902. Livi Petrus, han startade ett bokförlag i sin egen lägenhet som växte enormt. 1916 så startade han en tidning, Evangelie Herold, som 1945 hade 72 500 läsare i veckan. 1945 så startade han en dagstidning, Dagen. 1930 så stod Philadelphia-kyrkan i Stockholm klar. Då var det den största kyrkan i Europa med ungefär 3000 sittplatser. Han köpte också ett slott, Kaggeholms slott, utanför Stockholm 1942. Och det var en plats där han undervisade och tränade missionärer, ledare och journalister under många år. Han startade en bank 1952. Och syftet med den banken var bland annat att vinsten skulle gå till mission för att kunna nå längre med det kristna budskapet ut till världens nationer. 1955 så startade han Ibra Radio och med det så bröt han det svenska radiomonopolet. Och först var fokus på Sverige, men det dröjde inte länge förrän man nådde många länder med den verksamheten. 1959 så startades LP-stiftelsen och det är hundratals, ja tusentals människor som har fått sina liv förvandlade
som har blivit befriade från drogmissbruk genom denna verksamhet. Utan Levi Petrus så skulle det inte finnas ett kristdemokratiskt parti i Sveriges riksdag idag. Även om han var en ledare för en väckelserörelse så kunde han se längre än detta. Han såg nödvändigheten av att koppla med den lutherska kyrkan, svenska kyrkan, alltså andra samfund och alla människor som såg behovet av att något måste göra för att ändra riktningen Sverige var på väg emot. Han trodde att det var en välsignelse, en fördel för ett land att vara byggt på de judeokristna värderingarna. Det här initiativet tog 1964. Men mest av allt så är Levi Petrus känd för att vara en andlig ledare för förnyelse och tillväxt. Bara några korta exempel. 1921 så bjöd han in Smith Wigglesworth, den kände brittiske predikanten. Och han fick försvara helande tjänsten, både inför polisen och inför journalister. Och det här var någonting som följde honom senare i hans tjänst. Senare så bjöd han in Jesusfolket från USA för att inspirera Sveriges kristna. 1970 så hyrde han i stadion tillsammans med andra och de bjöd in Catherine Kuhlman och hade helande möten. Han var den naturliga ledaren för den svenska pingströrelsen. Philadelphia-kyrkan i Stockholm växte från 150 medlemmar till 6431 medlemmar den dag han gick i pension. Efter 47 år som föreståndare i den församlingen. Under samma period så planterades hundratals svenska pingstförsamlingar. Missionärer skickades ut över hela världen till många nationer. Men Brasilien var det första landet man fokuserade på. Levi Petrus var författare till mer än 50 böcker utan att ta emot någon royalty för sig själv. Han var med och utvecklade och etablerade The World Pentecostal Conference där man bjöd in pingstvänner från hela världen till Stockholm. När han började som pastor i Stockholm då var han hatad och föraktad och förlöjligad. Men vid sin död 1974 så blev han hedrad med en statsbegravning och många välkända personligheter fanns med under begravningen. Han skriver i sin biografi om hur hans bästa vän Daniel Berg som barn och han, hur de lekte, hur de gjorde olika saker just i det här området. Och jag skulle bara vilja ta med er nu en dag när de skulle ut och plocka blåbär i skogen bakom mig. Följ med mig upp på Halleberg. Härifrån kan ni se Vänern, det är den största sjön i Sverige. Och ni kan också se Vänersborg, ungefär 7 kilometer längre bort. Här kom de, Levi Petrus och Daniel Berg, för att plocka blåbär. Men det var för tidigt på året för att de skulle hitta så många blåbär. Men de tyckte om äventyr och hade tagit den mest utmanande vägen upp här. Klättra upp för bergskippan här. Men nu skulle de gå ner igen och då väljer de naturligtvis en ännu mer rolig och äventyrlig väg ner. De väljer alltså att hoppa ut för avsatsen här till ett högt träd och så skulle de klättra ner för trädet och på så sätt komma ner. Levi Petrus var den första att hoppa och det gick bra. Han lyckades hålla i flaskan där han hade blåbären och hålla fast i trädet och så klättrade han ner. Men när Daniel skulle göra samma hopp så, ja,
han hade en lite större flaska, så han tappade flaskan och när han tappade den så skrek han också till. Och det lät förfärligt när det, flaskan slog mot bergsklippan här. Och även om det var bra med Daniel, han klättrade ner, inga problem, så kom det tre mödrar springande, helt förskräckta. Det var Daniels mamma och Olivia Petros mamma. Och en mamma till en liten flicka som hon trodde att hon var med pojkarna, men det var hon inte. Och de var verkligen lättade när de kom fram och insåg att det var bara en flaska som hade åkt i backen och inget värre än så. Men det blev en skarp tillrättavisning från alla dessa kvinnor att, till pojkarna, att den vägen får ni aldrig ta igen. Ni går den vanliga vägen. Men det är en intressant liten berättelse som visar på lite av de äventyr de hade tillsammans. Om man sen går vidare upp på Halleberg så är det skog och skog och skog. Men de brukade gå ungefär 4 kilometer. Och då kom de till en sjö som heter Hallsjön. Och det kan man läsa om hur de var där ofta på somrarna och badade och lekte och hade roligt tillsammans. Och när de gick mellan hemmet och sjön så kunde de också äta mycket bär och sånt som fanns i skogen. Det var inte alltid som maten räckte till hemma om man var riktigt mätt, men man kunde äta sig mätt på bären. Men nu ska vi förflytta oss till den här sjön och se lite av vad som hände där. Jag sitter på en fantastiskt vacker plats som kallas för Kungens kök vid Hallsjön. Här kom Sveriges konung regelbundet under sina älgjakter och Daniel Berg och Livi Petrus vill ju inte missa detta. Vid ett tillfälle hade de gått genom skogen och de hittade en båt som de tyckte de kunde ha användning för. Och de bestämde sig för att inte fråga ägaren, för ja, hade de frågat att kunna låna den, då hade det kanske blivit ett svar som mer lutade åt nej än ja. Hur som helst. Jag vill berätta lite om Daniel Berg. Han föddes 19 april 1884. Den 5 mars 1902 så klev han på en båt som heter MS Romeo med destination Boston. Han började jobba på ett stålgjuteri. Han jobbade i 5 år, men sen kom han tillbaka till Sverige. Hälsa på familjen och han ville också träffa sin barndomsvän Livi Petrus. Daniel sa att jag kommer att åka tillbaka. Min plats är där borta. Livi Petrus svarar, min plats är i Sverige. Men en dag så kommer jag och hälsa på dig. Daniel hade hört talas om pingstväckelsen och Livi Petrus sa åt honom att du får inte ge dig förrän du fått emot den helige andes eld och kraft. På båten på väg tillbaka till USA så ropade Daniel Berg efter den helige andes kraft. Och Gud mötte honom på ett mäktigt sätt. Alla hans perspektiv förändrades. Världen väntade på honom. Allt var möjligt. När han kom tillbaka till USA så kom han till South Bend i Indiana. Och Gunnar Wingren fanns där de möttes. Så de tog mycket tid i bön tillsammans. De var på en konferens tillsammans och de hade samma hunger efter den heliga ande och Guds rike. Vid ett bönemöte, en bönesamling, så var det någon som talade ett profetiskt ord över dem. Alltså fick ett ord från Gud. Den här personen såg ordet para skrivet över dem i stora bokstäver. Och både Daniel och Gunnar, de gick till biblioteket för att liksom ta reda på vad betyder det här ordet. Och så märker de att det är alltså huvudstaden i en brasiliansk stat. Omedelbart så började de planera sin resa dit. De ville bli missionärer. Det var så de tolkade det här ordet de hade fått. Den heliga ande visade dem till och med vilken båt de skulle ta från New York City. Och de litade på Gud med allt, alltså ekonomin och allt. De hade ungefär tillräckligt med pengar för biljetterna. Men de upplevde att
ja, de blev manade att ge bort alltihopa. De gav det till Pastor Durhams publikation i Chicago. Men utan att veta om det så är det olika människor som ger dem pengar spontant, och de får 4 gånger beloppet faktiskt genom gåvor på det sättet, spontana gåvor. Gud mötte deras behov om och om igen på ett övernaturligt sätt. När de kom till Brasilien så började Daniel med att försörja sig på det här stålgjuteri. Och så småningom så beställde han en massa portugisiska biblar som han skulle dela ut. Och det här var väldigt ovanligt på den tiden. Det var bara den katolska prästen som hade biblar, och då var det på latin dessutom. Gunnar, han stannade i Pará och var pastor där, byggde församling. Men Daniel hade fokus på evangelisation. De ville nå hela Brasilien med evangeliet. Och Daniel Berg, han gick långa, långa sträckor till fots med fulla resväskor, fyllda med biblar. Sår på fötterna, extrem hetta, hunger. Han gick från dörr till dörr för att berätta om Jesus och ge dem Guds ord på deras eget språk. Under den första 2-årsperioden så hade Daniel Berg själv alltså delat ut 2000 biblar, 4000 nya testament och 6000 traktat. Han gick ut efter Amazonas flod, genom djungeln, genom byarna, och han fick också erfara stor förföljelse. Det var inte populärt hos alla det han gjorde. Daniel Berg var en evangelist. Folk tyckte om honom. De kunde relatera till honom. Han hade en brinnande passion för evangeliet. Han kunde tala till människor så att de förstod honom. Och sen kom ofta Gunnar Wingren efteråt och planterade och byggde och utrustade människorna i den lokala församlingen. Och så reste han upp fler evangelister som skickades ut. Även om Daniel och Gunnar hade en full roll, så den brasilianska pingstväckelsen anses ändå vara en gräsrotsrörelse. De planterade enkla församlingar, kanske i någons hem. De var naturliga i sitt sätt att prata med människor, och en genuin kärlek för människor. Alltså på ett individuellt plan så kände sig människor älskade, för att Gud hade fyllt dem på det sättet. Och de möttes också med respekt, därför att de inte flyttade tillbaka till USA eller Sverige för att leva ett mer kanske bekvämt liv. Varje församling som planterades gick till på ungefär på det sättet att Daniel gick före. Han delade ut traktat, han predikade på gatorna, i hemmen. Mycket hårt arbete, mycket tålamodskrävande. Så kom Gunnar, väldigt tydlig apostolisk tjänst, byggde. Och på så sätt så, ja, de var de första pingstmissionärerna till Brasilien. De första personerna som kom med pingstväckelsens budskap. Och det blev väckelse i landet. Och det är ett utomordentligt exempel på församlingstillväxt i modern tid. Jag har själv inte varit där, men jag har hört talas om det. Jag har läst om det. Och det började med 18 personer i Pará. 20 år senare så var de 20 000 personer som hade kommit i tro genom deras missionsverksamhet. Idag är det 65 miljoner följare, som är ett resultat, en frukt av den grund som lades genom Daniel Berg och Gunnar Wingren. De gick igenom väldigt mycket lidande. De var hårt åtsatta, men de var så hungriga efter genombrott. Alltså det fick kosta vad det kostade ville. De gav sitt liv, sin hälsa, sin styrka. De gav allt till Jesus. Och budskapet handlade om en levande Gud som mötte människor på ett personligt plan. Om och om igen så berättade de berättelser. Man kan läsa om hur Guds kraft var över dem. Människor som skrattade i anden. Det var drömmar och visioner. Helande mirakler, blindas ögon som öppnades, döva som hörde, lama som kunde gå. Helande från malaria, gula febern
och människor som till och med var befriade från onda andar. Den helige andes dop var central i deras undervisning. De undervisar att varje kristen kan bli klädd i samma kraft som Jesus var klädd i. Och tusentals människor tog emot Jesus, blev döpta och blev lärjungar. De planterade församlingar, de startade bibelskolor och de reste upp ledare utifrån den brasilianska befolkningen. Kärleken till Jesus och tron på honom ledde dem till Brasilien. Men grunden för detta lades i Daniel Bergs liv när han strosade runt i de här skogarna och på de här platserna. Gud förberedde honom och han visste nog inte ens själv hur stort det var. Levi Petrus förklarar hur hans barndom förberedde honom för det han skulle göra som vuxen. Och detsamma gäller Daniel Berg. Han tror att växa upp i det här området påverkade honom. Inte bara på grund av alla farliga lekar i bergen och i naturen, men därför att det fanns en rik historia och kultur från den här platsen. Detta var en av de tidigast bebodda platserna i Sverige. Det finns berättelser från de här vidderna om olika strider som vikingarna utförde. Det finns andra berättelser om till exempel Lennart Torstensson som var Gustav II Adolfs store fältherre under det 30-åriga kriget på 1600-talet. Han vann stora och viktiga slag nere i det som idag är Tyskland för att säkra svensk påverkan på det området. Levi Petrus själv kände att han var riktigt vuxen när han som 11-åring fick vakta kor. Han var tvungen att göra det ungefär 10 kilometer från hemmet, vilket var en lång sträcka på den tiden. Så hela sommaren, under 3 somrar, så vaktade han kreatur. Och han lärde sig mycket från djuren. Det fanns många berättelser i Bibeln till exempel om djur, och det lärde honom att förstå skriften bättre, principer utifrån naturen. Genom att ta hand om djuren så utvecklade han en god fysik och han fick bra med mat också. Hemma fanns det inte alltid tillräckligt med mat på bordet, men här fick han den mat han behövde, så han utvecklades både fysiskt och mentalt under den här tiden. Ytterligare något som han lyfte fram som betydelsefullt var att han fick träna rösten. Han var tvungen att kunna höja och säga sin stämma ofta och mycket här ute i det fria. Och på det sättet så förberedde han sig för att bli en bra predikant.
En söndag eftermiddag i februari så skulle Levi Petrus och hans bror gå in till Vänersborg. Det fanns inga bussar på den tiden, så det var inget konstigt med det. Men vid det här tillfället så började det snöa. Och det började blåsa, som det kan göra här vid Vänern. Och det var så mycket snö och så mycket blås så det gick inte att se vägen efter ett tag. Och de blev väldigt trötta av de här 5 kilometerna in till Vänersborg. Men de fortsatte att gå framåt. Men till slut så var det till och med svårt att andas. När det bara var 2 kilometer kvar in till staden så passerade de Kassaretorpet. Ja, det finns en busshållplats där idag. Och det är inte så långt ifrån där jag står nu heller. Och de höll på nästan alltså att tappa, ge upp här. Men så hittade de det här lilla torpet där de knackar på och frågar, får vi stanna över natten? Och i efterhand kunde de konstatera att hade de inte blivit insläppta och fick sova i hallen där inne så hade de förmodligen frusit ihjäl. Nästa morgon så kunde de gå de sista 2 kilometerna in till Vänersborg. Levi Petrus, han kommer ihåg att han faktiskt kände sig stark och i god form. Visst kunde han bli rädd, men han märkte att han hade liksom en mental styrka också att klara de här strapatserna. Och det blev också en förberedelse för det som låg framför. Det var här de döpte sig. Båda deras liv kännetecknades av en andlig hunger. Och beslutet att döpa sig, det var ingenting de tog lätt på. När Levi Petrus var på väg till sitt jobb nästa dag så hade han följe av Daniel Bergs pappa. Och då säger han till Levi Petrus att om du är trofast så kommer Gud ha någonting stort för dig. Jag tror att du kommer bli en predikant en dag. Från en väldigt ung ålder så var detta någonting han hade liksom burit bara för sig själv, djupt i sitt hjärta. Han hade bett om att få vara en välsignelse för andra människor. Men att på något sätt ens yttra en inre längtan eller insikt om att han kanske skulle få predika Guds ord. Det var så långt från Levi Petrus att säga. Men när han fick den här profetiska bekräftelsen från Daniel Bergs pappa så var det som att solen lyste på det här fröet och det började växa och gro. Och från den dagen så var han medveten om Guds kallelse över hans liv. Daniel Berg, han skulle senare vara en av grundarna för en av de mäktigaste andliga väckelserna på 1900-talet. Och Levi Petrus, den naturliga ledaren för svensk pingstväckelse, men med en stor påverkansgrad internationellt också. Men Gud höll på att fortfarande forma dem och förbereda dem. Och kort efter dopet så flyttar Levi Petrus från Vargön in till Vänersborg. Och han säger det att han hade varit en väldigt känslig, så att säga, individ i sin uppväxt. Så att uppväxten hemma och hemmet betydde väldigt mycket för honom. Det var som ett andligt skydd fram till den punkten. Och mycket betydelsefullt för honom bara att ha den här miljön med skogen runt omkring.
Det blev som en mötesplats med Gud där ute bland träden. Levi Petrus, han säger att var och en som har tagit emot den andliga pånyttfödelsen har också en hunger efter mer. Men tyvärr är det ofta så att det inte finns andlig vägledning för de här personerna. Men nu var han alltså 15 år och han fick jobb. Han fick jobb på AF Karlssons skofabrik i Vänersborg. Och det var ungefär 580 arbetare vid den tidpunkten. Och där fick han frågor dagligen om Bibeln och om sin tro. Och detta, menar han i efterhand, alltså betyder minst lika mycket för hans andliga utveckling och hans mognad att vara i den här miljön. Och man kan se faktiskt den röda tegelbyggnaden precis i närheten av baptistkyrkan där skofabriken var förlagd och där han jobbade. Och det kanske till och med var så att komma in i den här miljön vid den här tidpunkten innebar ännu mer för hans andliga utveckling. Han delade rum med två andra och de tog mycket tid att spela om pengar och dricka. Och han kände att jag behöver mer av Guds kraft bara för att kunna leva det kristna livet i den här miljön. Så han började bli riktigt desperat. Vid den här tiden så började Frälsningsarmén ha samlingar i Vänersborg. Och de hyrde ett rum i samma kvarter som baptistkyrkan. Det här var någonting helt nytt. Och en av deras predikanter hade talat om att det finns någonting mer att erfara av den heliga ande. Ett dop i den heliga ande. Och det här gjorde att Levi Petrus, han började studera Bibeln. Han verkligen kände att det här var ett ämne som var viktigt för honom att förstå mer utav. Han kunde se tydligt att i Nya testamentet så hade de troende en erfarenhet som kallades att bli döpt i den heliga ande. Han förstod inte så mycket av det, men han förstod att han behöver detta. Till exempel första kvällen med hans två nya rumskamrater när han började jobba på fabriken. Alltså där satt de och de spelade och gjorde andra saker. Och han kommer in där och han böjer sina knän och läser sin bibel och ber en bön. Han får inte mycket ut av det, men det var ändå en seger att göra sin tro känd på det sättet. Men oj vad medveten han var att han behövde mer. Ungefär ett år efter dopet så tänker han att jag måste prata med min pastor. Och han kommer ihåg hur han går till baptistkyrkan. Och på baksidan finns det som en liten innergård. Och där ska han få prata med sin pastor. Pastorn stod där ute och högg ved. Och Levi Petrus kommer till honom och ställer frågan om den heliga andes dop är tillgängligt för oss idag. Som han hade hört på Frälsningsarmén. Och när han studerade skrifterna om den tidiga församlingen så såg han att de tog emot detta efter att de hade blivit döpta i vatten. Pastorn gav en förklaring som gick ut på att det här var någonting som tillhörde den första församlingen. De behövde den här övernaturliga erfarenheten för att på något sätt etablera kristendomen. Men det var inte för våran tid. Vi har tagit emot allt vi behöver i dopet. Vad som återstår för oss nu är att leva i tro. Levi Petrus hade jättestor respekt för sin pastor. Han älskade honom och han ville tro det han sa. Men samtidigt så var han så besviken. Han kände en sån hopplöshet över sig när han återvände till sitt rum.
Han kunde inte förstå hur det här synsättet var i harmoni med skriften. Och han tänkte att ja, de som levde under den första församlingens tid, de var lyckliga. De var så välsignade. Alltså kunde ha den här erfarenheten av Guds kraft genom den heliga ande. Och han önskade så att han hade fått leva på den tiden istället. Levi Petrus skriver långt senare att ibland så anses den unga generationen vara ytlig. Att de inte riktigt förstår andliga verkligheter, men det är precis tvärtom. När en ung människa möter den andliga verkligheten, då är de till och med mer mottagliga än en del äldre. Och det är en förfärlig tanke att en ung människa som verkligen söker Guds kraft, bara för att tjäna Gud, för att leva för honom, att de inte får hjälp på den här vägen. Och han säger vidare att det finns tusentals personer som har den här andliga hungern men som inte får vägledningen. Och han utbrister, Levi Petrus. Vilken förlust för dessa kristna. Vilken förlust för hela församlingen. Och vilken förlust för hela världen. Och så fortsätter han och säger att den här längtan efter Gud är det som säkerställer seger för Guds rike. Den här hungern lämnar inte människan förrän den har blivit mättad. Och där vi minst anade så ser vi den här törsten manifestera sig. Och det här är en törst som inte går att stoppa. Innan Billy Graham hade blivit välkänd i hela världen så mötte han Levi Petrus i Stockholm 1946. Philadelphia-kyrkan hade växt från drygt 100 till flera tusen medlemmar. Innan han lämnade Sverige så ställde han en fråga till Levi Petrus och han sa: Petrus, kan du med bara några få ord beskriva framgången ni har upplevt här? Varpå Levi Petrus svarade: den heliga andes dop. 1968 så kommer Billy Graham tillbaka för en stor samling i Uppsala. Och han besökte Levi Petrus i hemmet. Och då ställde han frågan till Levi Petrus: broder, har du samma uppfattning idag som du hade för 22 år sedan om den heliga andes dop? Och att tala i tungor. Under de här åren så hade Levi Petrus blivit ännu mer övertygad om behovet av den heliga andes kraft. Levi Petrus eget andedop daterades 5 år innan pingstväckelsen kom till Sverige. Och innan människorna i hans krets ens talade om det på det sättet. Och när han erfor hur heliga anden liksom bara flödade genom kroppen på honom, så kom ett annat språk också, ett annat bönespråk, tungotalet. Och han var helt oförberedd på när det hände. Men detta blev någonting som han levde med hela livet. Daniel Berg, han är ihågkommen och respekterad som en av grundarna för den brasilianska pingstväckelsen, som idag har miljontals efterföljare. De skickar själva ut missionärer till nästan alla jordens länder. Och 1931 så fick Levi Petrus möjlighet att besöka Daniel Berg och de andra missionärerna i Brasilien. En stad som Vänersborg i Brasilien idag, den här storleken, har inte en pingstkyrka utan kanske 15, 20, 25 pingstförsamlingar.
Och Daniel Berg, fastän att han var svag i slutet, och så berättas det att den här evangelistådran, den försvann aldrig. Hans karaktär var densamme. Han gick upp och ner i sjukhuskorridoren och berättade de goda nyheterna om Jesus för så många han kunde. Jag har önskat med de här berättelserna från deras barndom och vissa bilder från vad de gjorde senare i livet, bara hedra de här två männen, och min bön är att många fler som dem ska träda fram framöver.